få bort honom. Jaha, ja men då tar jag med topp, ja. Oj, det var lite is där. Man får ju inte skära sig heller när det är isigt i vaken. Så att man tar lite så där kanske. Ja, nu tror jag det går bra. Ja, där var ett steg. Det här var friskt. Vilken kick! Hur känns det? Ja, det är väl lunchtid. Ja, jag är lite hungrig. Ska du... ja, ska du ha en banan? Ja, har du? Ja, vänta. Tack. Det är underbart. Ja, det är... skölja den lite så det. Vad gott. Ser jättegott ut. Verkligen. Och så frisk. Ja. Jag lägger den där så länge. Ja, ja. Jag ska bara skölja mig lite. Ja. Men nu var det skönt. Åh, vad härligt att höra. Jag hittar trappstegen. Ja, ja. Ja. Jaha. Ja, det var vinterbadet. Då ska jag gå tillbaka till jobbet nu, ja. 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 Och tacka så mycket. Tack. Vi ses. Hej, hej. Hej.